Ja, fotbollskanalen on tour direkt efter matchen Sverige-Elfenbenskusten. Det blev förlust mot tuffa fysiska ivorianer med 2-1. Här kommer domarna, varsågod, som inte gjorde någon skarp insats idag direkt. Här har vi en. Den yngste A-lagsdebutanten på 106 år. Alexander Isak, 17 år gammal. Ska kolla med Olof, han har ju koll på alla siffror här. Vad hette han? Gustav Presell? Nej, Gunnar Meyer väl. Faktum är att det är en liten slamkrypare därför att han spelade... Sverige skulle spela en landskamp 1911 mot Finland och det blev Uppsala. Dina trakter, de blev inkallade och därför blev han den yngste. Men det räknas ändå som en landskamp alltså? Ja, absolut, men det var ju 1911. Sen är det Putte Kock som var 1919 tror jag. Så att nu är det... Alexander Isak med sina 17 år. Jag har glömt exakt hur många dagar det är. Han är ju född i september. Vi men kan nästan räkna honom som den yngsta. I alla fall i modern tid. Näst yngsta. Men rekord är rekord. Men möter en Uppsala-konstellation. Det är väl ingen landskamp? Nej, Uppsala-konstellation mot Finland. Nej, jo, det klassades som en landskamp på den tiden. Det är som att man inte skulle börja räkna SM-guld. Ja, det är en parentes. Det är häftigt att i modern tid en spelare så ung gör debut. Så jag bara hoppas att han kan bygga på det. Här kommer Lasse Richt. Du gjorde succé tidigare här i veckan på fotbollskanalen om Tor. Vilken succé? den du stod för. Vad tyckte du om det här? Nej, jag tycker att vi gjorde en bra match. Det är alltid surt att få stryk, framförallt när man leder. Men man kan inte säga att Elfenbenskusten ville verkligen vinna. Och vi stod upp bra. Så det känns skönt. Är man orolig när de smäller på så hårt som de gör där ute? För det är ganska starka, tuffa fysiska spelare. Det är det. Man är alltid oroad för en skada. Skada är ju det värsta, inte minst på vintertouren där... Där inte säsongen har börjat för de allra flesta. Så vi är glada varje gång vi inte behöver se några skador. Det blir en lång middag för er ikväll antar jag. Många debutantal som ska hållas. Ja, det är ju ofta så på januari-turnéer. Då är det många debutantal. Och det är ju en högtidstund i sig. Så det förväntar vi oss mycket av många. Ser du fram lite extra mot den här killens tal? Ja, det är ju roligt att ha en debutant som nästan slår rekord. Det är fantastiskt att en sån ung kille har kommit så långt i sin utveckling. Du var ju med redan när rekordet slogs 1911. Ja, en del säger det men inte riktigt. Nej, inte riktigt. Nej. Nej, men jag hoppas ni får en trevlig kväll. Ja. Tack. Tack så mycket. Sundberg. Här slits det. Mm, det gör det. Det gör det. Hur har det gått? Det går bra. Nu har vi snackat med de svenska spelarna ju. Och även med en i Elfenbenskusten, vilket var kul. Och det var han i Manchester United, Erik Bailly, som pratade väldigt mycket om Victor Nilsson Lindelöf och hoppas att han kommer till United och att de kan bilda mittbackspar bland annat. Det är grymt, för vi läste ju The Mirror hade varit ute och skrev på Twitter att kontraktet var i stort sett klart för Victor och United. Mm, de skriver det, men jag vet inte om det stämmer för att det har varit så... Men jag har nog aldrig upplevt med en svensk spelare att det varit så många olika turer och att folk har haft så olika uppgifter som det. Så jag litar nog inte på det att den är helt klar nu. Nej, det gör faktiskt inte jag heller. Mirror skriver ju även att Västerås, de ska ha insyn i Västerås uppgörelse med Benfica, ska vara nere i 10%. Det är mycket möjligt att, eller troligt att Västerås har gått ner, men att Mirror skulle ha de uppgifterna, det tror jag att man kan vara väldigt försiktig med. Och i det här fallet tror jag att man får avvakta till att det verkligen händer något lite mer konkret. Nu känns det som att de slår hejvilt. Ja, det börjar dra ihop så här. Har de flesta kommit ut eller? Ska vi chilla ner här och titta lite grann? Här har vi ju omklädningsrummet. Ska vi se hur det ser ut. Vi får ta oss förbi säkerhetsjanne här som står med. Ja, det är så här. Låt den här Bodell klappa loss. Får vi komma in lite vänner? Får vi gå in och titta? Får vi gå in och sända? Fotbollskanalen on tour. Vi får göra det om en liten stund här när Levicke bara... Ja, okej, Levicke. Ja, här kommer ju Frans Brorsson också som debuterar. Yes. Hur känns det då? Ja, det är väl kul. Det är väl
Jo, ja, körde tusen. Ja, lite. Ja, men det var en tuff match, springer mycket. Första halvlek kände vi att vi har bra koll på dem. Sen kom de in med 5-6 nya med energi, så blev det lite tufft. De fick ett snabbt mål, men vi stod bra och lika kompakt med hela laget, tycker jag. Och 90 minuter också. Ja, men det var skönt. Riktigt skönt att komma igång, och jag känner att kroppen håller för det, så det är inga problem. Hur var de att möta fysiskt? De ser ju rätt kraftfulla ut. Ja, de är jävligt stora, men tycker de låg mer nere än oss, tycker jag. Domaren blåste leta frisparkar till dem i först, tycker jag. Så det är inga problem för någon av oss, tycker jag. Den nivån på domarna, den... Den är lite mässig. Ja, man tycker allsvenskan kan vara lite mässig ibland, så var här helt annat. Ja. Var det skönt att sparka igång fotbollsåret på det här sättet mot det här stenhårda motståndet? Ja, det är gott att möta bra spelare. Jag kan inte vilka klubbar de spelar, men antagligen... Aj, som fan! Antagligen bra klubbar. Så det är kul att möta internationellt. Du har ingen koll på liksom Boni i Stoke och Saha i Crystal Palace och så? Bayern United. Jo, de snackar om han, Boni. Är det han som spelar för Sörlik? Ja, det han hade koll på. Så kan jag inte. Jag har inte så jättebra koll på just det. Har du satt debutanttalet nu, vad du ska köra? Nej, faktiskt inte. Får hitta på något i bussen och... Det är dags att börja slipa för det. Det ligger riktigt nära nu. Jag sätter ribban där, så skriver ner några snabba ord. Snabbare rhymes, eller? Ja, jag är rätt bra på rim faktiskt. Ja. Så kanske blir det. Ja, det är bra. Ja. Ja, det är bra. Gå i bräschen där och gör något riktigt, riktigt bra. Långdraget också, för det kommer bli en lång kväll med debutanttal. Men säkert. Ja. Ha det bra. Gött. Tack Bodell. Hur många getingar ger du Bodell idag? Det är alltid två getingar på Bodell. Han har, men det är godkänt. Han har inte fattat det att två är godkänt. Hur många får jag det? Tre solar. Jag jobbar ju på solar. Nyhetsmorgon solar. Ja. Jag vet inte vilket som gäller mest. Ska vi rappa ihop fotbollskanalen on tour? Kom och ställ det här så... Är vi tillbaka imorgon igen, redan klockan 7? Ja, kör vi in i deras omklädningsrum. Ja, just det. Ja. Känslan i omklädningsrummet. Vi fick ju gå så fort Levicki rensade. Polisjärnet sa ju att vi hade... Kolla, de har lämnat lite fika här också. Sådär, ja. Kakburk, vatten. Så. Där, ja. Jag tar en sån där. Det är jag som är kakmannen, det behöver vi liksom inte... Vilken plats hade man tagit i det här... Här tror jag. Jag tittar här. Översikt över alla. Syns inte först när man kommer in. Och ryggen liksom mot. Vart sätter ni er då? Jag tror att den där. Här. Ja. Då har man ju koll på inflödet. Har redan rummet. Allting. Syns inte utifrån. Kör med. Nära duschen. Ja, det är bra. Ja, vi slänger upp Sundberg här. Ger en lite smisk för tidigare bravader i veckan. 7.00 ska Jan Andersson ha presskonferens imorgon. Då är vi på tårna igen. 10.00 är det? 10.00 lokaltid. Ja, okej. 7.00. 13.30, vad är det man har sagt tidigare? Då har man ändrat. Nya bud från Bodell. Ja. Och lite spelare och sådär. Så att, ja. Slutord? Ja, slutord att det var väl ingen vidare match, eller? Nej, ja, det man kan ta till sig är att några spelare ändå kliver fram emot så starkt motstånd som Viktor Claesson och Linus Wahlqvist och så. Sen, det var ju klassskillnad både i, liksom, i vilket fas man är i säsong. I vilken typ av spelare. Det borde ju egentligen bli mer än 2-1. Det var ju uppenbart på att Elfenbenskusten ville vinna den här matchen. Och, då hade ju Sverige väldigt, väldigt svårt. Och det erkände man ju också. Men man får se det positivt att det är när man möter sådana motståndare som man utvecklas. Ja, men det är ju svårt. Vi har pratat om det när vi satte våra betyg också. Visst, man skulle kunna kanske sätta etta på någon, men samtidigt är det är ett bra motstånd som de möter. Och med tanke på att det är spelare från bara...
den svenska danska ligan. Typ så, det är en hel del orutinerade spelare och det är hårt att sätta etta och bara underkänna hit och dit, tycker jag. Så man får tänka på det när man sätter betygen. De är mitt under säsong, de har ett stort mästerskap framför sig. De här killarna har haft jul- och nyårsuppehåll och legat på någon strand någonstans. Ja, men så är det ju. Att dels att de kommer in, det är faktiskt första matchen för säsongen. Det är ju också helt annat. Både i vilka ligor de spelar i mestadels, men framförallt också att man som skillnad i erfarenhet också. Jag menar, det är ju liksom Lewicki, Salomonsson, några av dem som varit med, gjort lite landskamper, men det är ju knappt någon som är... Lewicki är kanske över 10, men i övrigt tror jag inte det är någon som är över 10. Och 9 debutanter i det svenska laget, det är klart att det kommer att bli åka av mot Elfenbenskusten. Sen är det klart att man i vissa, jag menar 2-1 målet kan ju inte någon vara nöjd med som är inblandad i det, men det är ju sånt som händer. Ja, så blev det. Vi rullar vidare här i Abu Dhabi, Förenade Arabemiraten, tillbaka i morgon och varje dag fram till och med nästa match, Slovakien, torsdag. Ja, vilken tid var det? Ja, det är ju det du inte kan, men det är 16:45 svensk tid, 19:45 lokal tid. Mm. Bra. Då kör vi torsdag Slovakien. Yes. Då jävlar ska de få pisk.